Det är 13:e dag jul. Varmt välkomna och fira gudstjänst med oss, Karlstad domkyrka. Det är första årgångens texter nu och de finns på sidan 1306 om du har en psalmbok med dagens texter i. Idag har vi en sångsolist som är vår egen domkyrkorganist, Jörgen Martinsson. Och vi får också ge en kollekt som går till ACT Svenska kyrkan. Och Erik Lysén som är chef för ACT Svenska kyrkan skriver så här. 13:e dag jul är traditionellt en dag när missionen uppmärksammas inom vår kyrka. Missionärer i alla tider har predikat både i ord och handling. Kampen för flickors och kvinnors rättigheter är ett arbete som bedrevs redan av Svenska kyrkans första missionärer. Men den kampen fortsätter, för även idag så leder fattigdom och normer till att flickor inte får gå i skolan. Och vi kan aldrig acceptera att en människa inte får tillgång till kunskap, inte tillåts äga något, inte ha ett eget bankkonto och inte rösta, bara för att hon är född till flicka. Religiösa ledare har i många samhällen stor påverkan på människors bilder av vad som är rätt och fel. Därför arbetar vi tillsammans med dem. Och när kyrkor tar ställning emot att gifta bort unga flickor och tydligt visar att flickor har rätt till utbildning, då sker en förändring. Kampen för flickors rättigheter behöver fortsätta, ända tills den dag då varje flicka får makt över sitt eget liv. Och till det går dagens kollekt, till kyrkans julinsamling, för alla flickors rätt till ett evigt värdigt liv. Så jag hoppas att ni swishar en gåva till det. Guds härlighet i Kristus är rubriken för dagens gudstjänst. Låt oss sjunga psalm 434. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud som har skapat världen och allt den rymmer. Gud som är Herre över himmel och jord.
bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer honom inte. Gud är här, inte långt borta från någon av oss. I Gud är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i Gud. Med jordens alla folk i alla tider tackar vi och lovar. Och vi ber tillsammans. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Mot slutet av profeten Jesajas bok talar Gud uppmuntrande ord om Jerusalems kommande härlighet. Vi läser från Jesaja 60 kapitlet, verserna 1-6. Res dig, stråla i ljus, ditt ljus är här. Herrens härlighet går upp över dig. Jorden är höljd i mörker, töcken omger folken. Men över dig skall Herren stråla, över dig skall hans härlighet visa sig. Folken ska vandra i ditt ljus, kungar mot glansen av din soluppgång. Lyft blicken och se dig omkring. Alla samlas och kommer till dig. Dina söner kommer från fjärran, dina döttrar bär man i famnen. När du ser det ska du stråla av lycka. Ditt hjärta ska bäva och bulta när havets skatter kommer i din ägo och folkens rikedomar blir dina. Kameler i mängd ska fylla ditt land, dromedarer från Midjan och Efa. Från Saba kommer de alla med last av guld och rökelse, och de förkunnar Herrens ära. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Dass einst ein Kind auf Erden war, Christkindlein kommt noch jedes Jahr. Kommet von hohen Schatten,
Herren entzieht, freut und beglücket alle Welt. Mit Kindern feiert so den Tag, wo Christkind in der Krippe Till församlingen i Kolossai skriver Paulus och hans medarbetare Timoteus om sina förböner för församlingen. Vi läser från inledningen av Kolosserbrevet kapitel 1, vers 11-14. Guds härlighetskraft ska på allt sätt ge er styrka att alltid och med glädje vara uthålliga och tålmodiga. Och ni ska tacka Fadern som har gjort er värdiga att få del i det arv som väntar det heliga i ljuset. Han har räddat oss ur mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. Och genom sonen har vi friköpt och fått förlåtelse för våra synder. Vi sjunger psalm 130.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judeen på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: Var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom. När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade: I Betlehem i Judeen, ty det står skrivet hos profeten: Du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda. Ty från dig ska det komma en hövding, en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sedan skickade han dem till Betlehem. Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet, sa han. Och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom. Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg, och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem, tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset, och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes, och de tog en annan väg hem till sitt land. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. 13:e dag jul. Det är dagen då stallet i Betlehem öppnas för världen. Om själva juldagen handlat om det nära, om den lilla bubblan som en nyfödd familj befinner sig i, där bara de som är närmast upptäckt hemligheten med barnet, ja, då förändras det nu. På 13:e dagen visar det sig att hemligheten med barnet som fötts har nått ända till fjärran land och till och med ut i rymden. Kanske hade Josef och Maria sett den nya stora stjärnan över stallet. Eller så är det stjärntydarna som får visa dem och berätta för dem vad denna stjärnan betyder. En kamelkaravan, tre stjärntydare och en stjärnkonstellation har något viktigt att säga oss idag. Det som mest av allt träder fram ur dagens tre bibeltexter är ordet glädje.
Glädjen blir stor när Guds kärlek nu bryter igenom hos oss. Matteus skriver att stjärntydarna fylls av stor glädje när de ser stjärnan. Och Jesaja beskriver ett hjärta som bävar och bultar när söner och döttrar kommer hem från fjärran. Vi känner nog igen glädjen i att mötas av kärlek. Att få krama om någon. Att få ge en gåva. Att möta Gud är glädje. Att få le och glädjas. Det är en gåva som vi nog värdesätter särskilt när det är mörkt eller svårt omkring oss eller hos oss. Stjärntydarna hjälper till med glädjen. Både genom att de kan berätta vad tecknen kring Kristi födelse betyder, men också genom att de rest så långt för att hylla honom. Och genom gåvorna de tagit med sig. När de hyllar och ber, då sprider det sig som en förståelse och känsla till oss runt omkring av hur stort det är det vi får vara med om. Så fungerar också våra böner och lovsånger. De påminner oss om hur fantastisk Gud är. De öppnar upp till ett större djup. Och kanske får de oss att upptäcka det där som vi kanske tar för givet. Men som gör livet värt att leva. Oavsett hur det ser ut runt omkring. Att få be och glädjas. Det är en gåva att värdesätta. Särskilt när livet är svårt. Och så tänker jag på den där kamelkaravanen. På doften av rökelse och myrra. På de exotiska plaggen vid krubban. Det är ett kulturmöte som sker. Och den världsvida kyrkan tar sin början redan här. Jag har haft förmånen att få fira gudstjänst i Afrika. Och uppleva hur församlingen dansar fram med sina kollektgåvor. Under sång och ibland till trummors ackompanjemang. Glädjen över att få dela det man har så att det räcker till andra. Den är stor. Att få ge. Det är också en av de härliga sakerna med den här dagen. När vi ser stjärntydarnas gåvor till barnet så är de tecken på att barnet är kung. Men inte bara det. De blir också en påminnelse om givandets och delandets evangelium. Gud ger oss så mycket att vi bara måste få dela med oss. Ge och dela. Det är en gåva. Att få mötas i glädjen och bönen över alla gränser kring den som är världens ljus. Det är evangelium idag. Sen har vi det här med stjärntydarnas sätt att fokusera på stjärnan. Att söka den rätta vägen fram, även fast den inte är så lätt att hitta. Och även när Herodes vill lura dem på det mest förslagna sätt. Vi pratar mycket nu om den tid vi lever i. Som är så annorlunda. På djupet. Och jag tänker på hur en av utmaningarna i kristider är att hålla sig till rätt information. Det är många som vill tala om hur vi ska göra. Och det är inte alltid lätt att göra rätt. Eller veta vem man kan lita på. Där kan evangeliet idag också påminna oss om att fokusera. Att leta på rätt sätt och fokusera på rätt saker.
Inte lyssna till den som ropar högst eller mest inställsamt. Inte heller följa fördomar om var sanningen kan finnas eller inte. Vi får vara uppmärksamma på vilka som försöker luras för egen vinnings skull. Att fokusera, att hålla fast vid ett långsiktigt förhållningssätt. Att vara uthållig är bra på flera vis. Ja, det finns mycket i världen som vill dra våra blickar till sig. Som kanske rent av vill blända oss. Men Guds ljus är av ett annat slag. Även om Betlehemsstjärnan är större än andra stjärnor, så lyser den med ett milt ljus. Gud tränger sig inte på. Ljuset från Gud, ljuset från stjärnan, det leder rätt. Det lyser väg för oss. Och kanske allra tydligast för den som är villig att följa den. Så vill Gud lysa med en stråle av sin stjärnas ljus in i ditt hjärta. Och vara också din ledstjärna. Att se och glädjas, det är en gåva. Och då kommer vi till min sista punkt som handlar om rörelsen. Stjärntydarna följer stjärnan längs en väg och kommer så småningom till Betlehem. I den gammaltestamentliga texten stod det: res dig! Och i Kolosserbrevet står det att han har fört oss in i sonens rike. I Kolosserbrevet, det är något med det där med rörelsen. Kristen tro står inte stilla. Rörelsen är viktig. Och kanske påminner den oss om en av den kristna trons mysterier. Att det vi väntar på både ska komma och redan är här. Det som ska komma är redan här. I Kolosserbrevet hörde vi att något väntar oss i ljuset, men också att han fört oss in i sitt rike redan nu. Vi är räddade, men ändå på väg. För att han lever i oss kan vi agera nu för framtiden, för klimatet, för rättvisa, i omtanke om varandra. Att få resa sig upp och dansa, eller att ställa sig upp och sjunga, eller att gå ner på knä när vi talar med barnet, eller att få göra andra saker, det gör någonting med oss. Det är som att det fyller oss med liv. Och det för oss tillbaka till honom. Han som är världens ljus. Han som vill väcka glädjen inom oss. Vars kärlek är större än vi förstår. I Kristus blir Guds härlighet synlig. Större sen, men stor redan nu. Amen. Yeah.
Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalmen 128 med start på vers 3. Låt oss be överlåtelsebön. Barmhärtige Gud,
Du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Och vi ber kyrkans förbön. Gud, du som kommer med ditt ljus in i världen. Till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du ser allt som vi står i just nu. Kom med ditt ljus in i våra liv, i våra hjärtan och i vårt samhälle. Hjälp oss att finna glädjen trots alla utmaningar som livet ställer oss inför. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du har skapat kärlek och vänskap. Nu ber vi för dem vi älskar, för dem som står oss nära. Och vi ber för dem omkring oss som särskilt behöver ditt ljus idag. Kom med läkedom till de sjuka, med tröst till dem som sörjer, med hopp till dem som längtar, med mod till dem som tappat modet och med kraft till dem som kämpar. Gud, vägled oss med ditt ljus. Hjälp oss att följa den väg du vill visa oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, dina stjärnor lyser runt om i vår värld. Vi lever alla under samma himmel. Nu ber vi för människor i fjärran länder. Vi ber att strålar av hopp och ljus ska nå överallt där nåd råder. Där nöd råder. Vi ber för allt arbete som görs genom Akt Svenska kyrkan och våra samarbetspartners. Låt glädjen över vad du kan ge bli en kraft som förändrar människor och samhällens liv. Du som har hjälpt oss att utrota polio i Afrika, vi ber att du hjälper oss besegra allt som hotar livet. Gud, vägled oss med ditt ljus och hjälp oss att följa den väg som du vill visa oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du har skapat den vackra, förunderliga naturen. Nu ber vi för skapelsen att vårt jordklot ska befrias från det som hotar klimatet. Ge oss förstånd, fantasi och kraft att göra det vi måste. Låt glädjen över dina under bli en kraft som bär oss nu och in i framtiden. Gud, vägled oss med ditt ljus. Hjälp oss att följa den väg du vill visa oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för att du genom Jesus kommer med ditt ljus in i världen. När vi följer honom vandrar vi inte i mörkret utan har livets ljus. I Jesu Kristi namn. Amen. Vi ber, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen och ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger psalm 131, vers 2 och 5. Thank you.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.
Kanske hörde ni karamellkaravanen i på studiet idag. Oavsett var vägen går och hur vi tar oss fram i livet så får vi nu gå i Guds frid i Jesu Kristi namn.